Nu har vi kommit så pass långt i dagens program så vi har faktiskt kommit till den sista presentationen. Men dock inte sista gången jag ska prata. Jag tänkte be att få runda av efter Kantages presentation. Jag har också en del plikter att uppfylla gentemot er och gentemot de som lyssnar på oss. Lyft inte när Göran är klar, för att det väntar saker för mig. Plus att det väntar ytterligare lite refreshments där ute. När man pratar om aktier så ska man vara försiktig med att lyfta fram kursraketer och saker och ting som har gått bra. För vi vet att det kan vända och det kan bli surt, smolk i bägaren, och man kan känna sig besviken. Och man kan komma in i diskussionen varför satt jag kvar och hela det här biten. Men faktum är att hittills så har faktiskt Kantage varit lite av en raket. Om ni inte misstycker mitt uttryck, men sedan listning så har det varit en god och spännande resa. Jag vet att en del av er har lyssnat på Göran tidigare då han var här tillsammans med mig i Göteborg och gav en presentation i samband med deras kapitalisering. Och ni som då tog, nappade på erbjudandet har haft hittills i varje fall en spännande resa. Men jag vet också att det finns mer spännande saker att som förhoppningsvis komma skall och milestones som ska uppfyllas. Så att låt oss lyssna på Göran Forsberg från Kantage och se vad framtiden har att ge oss när det gäller bolagets planer. Varsågod Göran. Tack så hemskt mycket Peter för den introduktionen. Det känns ju som att det finns förväntningar. Ja, som ni vet så listades Kantage för ungefär 1,5 månad sedan på First North. Och jag kommer att komma tillbaka lite grann till aktien. Men jag tänkte börja med att berätta lite grann om cancerterapi. För det är ju egentligen det vi vill. Vi vill vara med och utveckla en ännu bättre cancerbehandling än vad som finns idag. Och då får man börja med att titta på hur har cancer traditionellt behandlats under många år. Och då finns det så att om man upptäcker cancer i tid så finns det en väldigt bra metod, och det är kirurgi. Det vill säga att man opererar bort cancern. Och i många fall fungerar det väldigt bra. Och så är det bra med den delen. Men tyvärr så är det ju så att i många fall så kommer cancern tillbaka, eller redan när man diagnostiserar så hittar man metastaser. Och då finns det två behandlingsformer som användes klassiskt. Det är cellgifter och det är strålningsterapi. Och det vet ni alla att det är väldigt sällan man lyckas bota någon med dessa behandlingar, och dessutom är det mycket biverkningar. Det som har hänt de sista 10 åren här är att det har kommit en ny typ av behandlingar som är mycket mer som målstyrda robotar som känner igen cancercellerna och som har en förmåga att ha ihjäl dem utan alla dessa biverkningar. De är inte biverkningsfria, men de är väldigt mycket bättre. Och det finns två typer av terapier, det är antikroppar och det är någonting som heter små molekyler. Och vad Kantage sysslar med är att utveckla en ny form av antikropp. Så att det jag tänkte bara illustrera med marknaden är ju hur framgångsrika de här antikropparna har blivit. Det är inte de som används mest för cancerbehandling, men det är definitivt de som genererar mest pengar. Och de tre toppsäljarna nu under 2013, som jag har statistik på, är alla antikroppar som är riktade mot olika cancerformer och mot olika antigener på dem. Vi ser ett som heter Rituxan som är mot lymfom, som är en sorts blodcancer. Binder någonting som heter CD20. Det finns Herceptin som är registrerat för bröstcancer och magcancer. Binder ett protein som heter HER2. Och det finns Avastin som är mot en mängd olika cancerformer som inte angriper tumörcellerna direkt, utan helt enkelt ser till att det inte kan komma något blod och näring till tumören. Och det gör de genom att blockera en tillväxtfaktor som heter VEGF. Så att det är viktigt att komma ihåg att när man pratar om antikroppar så finns det mängder med olika antikroppar. De slår mot olika molekyler, så det är inte så att antikroppar konkurrerar med varandra. Så vad är då Kantages idé då för cancerbehandling? Ja, det bygger egentligen på
det som vi ofta tyvärr vet att om man får en cancerbehandling så får man ofta väldigt bra resultat i början. Cancern minskar i massa, kan ibland försvinna. Men tyvärr så är det så att cancern ofta kommer tillbaka. Och inom leukemi framförallt så har man då visat att det beror på att det finns något som heter cancerstamceller. Det vill säga att cancercellerna är, vad ska man säga, mogna, lite mer utflippade celler som skiljer sig väldigt mycket från normala celler. Men det finns alltså mellanstadier då som kallas för cancerstamceller. Och cellgifter och så vidare kommer inte åt de här cancerstamcellerna. För att många av de här terapierna som finns idag är designade för att ha ihjäl celler som delar sig väldigt, väldigt fort. Och det gör cancerceller. Medan cancerstamceller är mycket lömskare, de växer långsamt, delar sig långsamt och upplevs därför som normala av de här cellgifterna. Så att vad Cantarga har gjort är att utveckla en ny antikropp som mot ett helt nytt målmolekyl. Vi har valt en klinisk kandidat och vi har en produkt nu som attackerar både tumörceller och cancerstamceller. Så om vi då tar ett steg tillbaka så kan vi fundera på hur upptäcktes den här antikroppen då? Ja, det är forskning på Lunds universitet som ligger bakom och det är grundarna Marcus Järås och Tuas Fioretos som gjorde ett forskningsprojekt där man egentligen försökte titta på vad är skillnaden mellan en normal stamcell och en tumörstamcell. Och det de hittade var att utanpå de här tumörstamcellerna så finns det ett protein, ett ytprotein som heter IL-1-RAP. Och det de visade sen var att om man gjorde antikroppar mot det här IL-1-RAP så kunde man faktiskt avdöda de här tumörstamcellerna. Och i det här läget så skrev de ihop och skickade in en patentansökan på att använda IL-1-RAP som målmolekyl vid cancerbehandling. Och sen bildades Cantargia. Och Cantargias antikroppar är intressanta för de fungerar på två olika sätt när det gäller att avdöda tumörceller. Det ena är att de antikroppar är en del av vårt immunförsvar och de helt enkelt stimulerar immunförsvaret att döda celler som antikroppen sitter uppfäst på. Och den andra delen är att IL-1-RAP betyder interleukin 1 receptor associated protein. Och den stimuleras av en molekyl som då heter interleukin 1. Så att om man blockerar signaleringen av IL-1 via det här IL-1-RAP så kan man också få cellerna att sluta växa. Och det som sagt var det var ett viktigt designkriterium för Cantarga när man valde produktkandidat att kunna blockera båda funktionerna. Och vi har en antikropp som också gör det. Och det här är egentligen bara att visa lite mer detalj det här hur IL-1 egentligen fungerar när den signalerar. Den binder till någonting som heter IL-1-receptorn som sitter utanpå cellen. IL-1-receptorn stimulerar den här IL-1-RAP att signalera in i cellen. Och den här IL-1-signaleringen kan då i alla fall teoretiskt stimulera både cancerstamceller, mogna cancerceller, men även, och det är väldigt, väldigt viktigt här, det kan faktiskt stimulera hela området runt tumören. För en tumör är en stor inflammationshärd och interleukin 1 är en av de klassiska inflammationssystemen i vår kropp som normalt inte är igång eftersom normalt har vi ingen inflammation, men cancern är inflammerad. Så att blockerar vi det här så kan vi faktiskt störa hela området runt cancern. Och det här är egentligen bara att visa att om vi har vår antikropp ökar koncentrationen så blockerar vi också signaleringen av IL-1 till 100%. Så då är frågan, nu har vi en jättebra produktkandidat tycker vi. Hur ska vi ta den här vidare och i vilka cancerformer? Ja, då sa jag att ursprungligen så gjordes huvudsakligen forskningen inom leukemi. Så att det är ju här vi har absolut mest data. Och det finns två leukemiformer vi funderar väldigt mycket på. En som heter AML, akut myelogisk leukemi. Och en som heter CML, kronisk myelogisk leukemi. Leukemier är lite mindre indikationer, vilket då
kan påverka marknadsstorleken, men å andra sidan finns här en möjlighet att få något som heter särläkemedelsstatus, orphan drug på engelska, vilket gör att man då kan få en marknadsexklusivitet och monopolställning och också har en möjlighet att få ett premiumpris på sin produkt. Mot det så står det också den forskning vi gör inom solida tumörer, där vi faktiskt har upptäckt att de uttrycker mer IL-1-RAP än vad leukemicellerna gör. Vilket naturligtvis, minst nu intuitivt, är det ju så att ju mer det finns på ytan av det man ska attackera, om man har en målstyrd robot, desto större chans är att man träffar målet också. Så att det tycker vi är väldigt spännande. Det är en betydligt större marknad än leukemi också. Och här finns då stora indikationer som malignt melanom, det vill säga aggressiv hudcancer, det finns lungcancer och det finns tarmcancer. Vi har inte riktigt all dokumentation vi behöver här för att starta kliniska prövningar. Det har vi här. Men det som är flaskhalsen för Cantargia och i sin utveckling just nu är produktionen och produktionsutvecklingen. Och vi har ungefär hela 2015 på oss att ta fram mer data här innan vi behöver göra ett strategiskt val om slutgiltig indikation. Och det tänker vi naturligtvis utnyttja. Okej, okay. Nu tänkte jag bara ge något litet exempel på våra de här två tumörformer som vi funderar på. Det ena är malignt melanom. Och malignt melanom är en stor sjukdom, framförallt i västvärlden, som beror på att vi är ute i solen för mycket i princip. Så det är huvudsakligen Nordamerika, Europa och Oceanien. Det vill säga de marknader som också har råd att betala för den här typen av terapi. Och bara för att ge ett exempel på hur snabbt marknaden växer här. För några år sedan fanns det ingen bra behandling alls för malignt melanom. 2011 så tog BMS fram en substans som heter Yervoy. Och under 2014 sålde den för 1,3 miljarder dollar. Och den är fortfarande inte lanserad i alla territorier. Så att den kommer naturligtvis fortsätta. Ytterligare antikroppar registrerades i slutet av förra året. Och de känner igen nya target. Men det man ska säga här är att ingen av de här antikropparna botar patienterna. Det finns stora behov av att behandla efter de här typerna av behandlingar. Och det är där vi kan komma in till att börja med i alla fall. Det här, oj, ursäkta. Det här är en bild på en tumör, en malignt melanomtumör, där vi har färgat för IL-1-RAP. Och ju mörkare det är, desto mer IL-1-RAP finns det på cellerna. Så att det kan ni se här att här finns en cell med mycket IL-1-RAP. Här är ett experiment där vi har blandat celler från immunförsvaret med ökande koncentrationer av vår produktkandidat. Och det ni ser är att ju mer antikropp vi häller i, desto mer avdödning får vi av tumörcellerna. Så det visar ju rent konceptuellt att det här fungerar. En annan indikation vi funderar på är kroniskt myelogisk leukemi. Det är en mindre indikation. Det är i USA var ungefär 16 000 nya fall förra året. Det är en genetisk cancer, så den uppkommer av något som heter Philadelphia-kromosomen. Och det heter den för att den upptäcktes i Philadelphia. Där våra kromosomer sitter ju i par, 2 och 2. Och det är helt enkelt så att den här som heter kromosom 9 och den som heter kromosom 22. När en cell delar sig så snor de ihop sig i varandra. Och en del av kromosom 9 lossnar och fastnar på kromosom 22 lossnar och fastnar på kromosom 9. Och just i den fasen där de möts så kodas det för ett helt nytt protein som gör att cellerna sätter igång och delar sig helt oreglerat. Och när man insåg att så var fallet så tog Novartis fram en produkt som heter Glivec som blockerar det här nya proteinet. Och det här visar väl att om man vet precis vad man gör så kan man få en väldigt bra produkt. Den sålde för 4,7 miljarder dollar 2014 i en ganska liten indikation. Och den är en jättebra behandling, men den är fortfarande samma problem. Den botar inte patienterna, utan förr eller senare så får man tillbaka sin sjukdom. Och då finns det egentligen inga bra behandlingar. Så att komma in efter en sån behandling är fortfarande väldigt, väldigt viktigt.
Och här visar vi också att om vi blandar celler från immunförsvaret med vår antikropp så får vi avdödning av tumörceller ju mer antikropp vi häller på. Och det här är ett djurförsök där vi har tittat på överlevnad hos möss som har KML. Och det vi ser att om vi har i vår antikropp så förlänger vi överlevnaden. Vilket är det man vill se så småningom i en klinisk situation. Sen har vi också gjort studier där man tittat på om det är dåligt för patienter att ha mycket IL-1RAP på sina tumörer. Och då har vi tittat på akut myelogisk leukemi. Det är faktiskt inte vi som har gjort det här utan en amerikansk grupp som oberoende av oss har tittat på det här. Och de har sett att har man mycket IL-1RAP i den här typen av tumör så tyvärr så har man mycket sämre så här, prognos då vad gäller överlevnaden än de som har lite IL-1RAP. Vi har gjort något liknande vad gäller malignt melanom. Tittat på de som har mycket respektive lite IL-1RAP. Och ser att tyvärr är prognosen också sämre för de som har mycket IL-1RAP. Så det tyder på att kan man attackera celler med IL-1RAP här så är det någonting som skulle kunna ge en fördel och minska aggressiviteten. Så då är frågan, vad har vi för milstolpar framför oss? Ja, vi under 2015 och 2016 nu så avser vi att helt enkelt samla på oss mycket, mycket mer dokumentation för att få lov att starta kliniska prövningar. Vi ska också generera mycket mer data kring de cancerindikationer som jag pratade om här för att se vilken är den bästa att fokusera på framöver. Vi måste genomföra toxicitetsstudier. Och vi ska utveckla en cellinje som då kan användas för en storskalig produktionsmetod. För planen är sen att vi ska starta en fas 1/2-studie i slutet av 2016. Och syftet med den är i första hand, det är alltid som med tidiga studier, att dokumentera säkerheten. Men vi vill också fånga upp indikationer på en tidig klinisk aktivitet här. Och ambitionen för 2017 blir sen då att ha en fullrekryterad studie, kunna kommunicera våra resultat här och naturligtvis inleda en partneringdiskussion. För målsättningen är trots allt att vi ska få fram tillräckligt bra resultat som ska göra att ett stort läkemedelsföretag kan ta det här projektet vidare i mål. Och som aktieägare finns det då lite olika möjligheter hur modellen ser ut. Det kan naturligtvis bli allting från en försäljning av bolaget till att det blir ett licensavtal. Men det ska ju förhoppningsvis inte vara mer kostnader. Så att vad är då statusen 2015? Ja, för att vara lite mer konkret, vad är det för dokumentation vi behöver? Vi behöver mycket mer kring biomarkörer för att helt enkelt kunna förstå oss på vilka patienter kommer mest sannolikt att svara på den här typen av terapi. Vad är det för indikationer vi kan se väldigt tidigt på att en patient svarar? Behöver också förstå farmakokinetik, det vill säga hur uppför sig vår antikropp, så att säga, hur åker den ut ur kroppen, och det får man göra i djur det här naturligtvis i början. Men det ska följa det som är normalt. Vi tittar också på cancerindikationerna här, och då gäller det att förstå IL-1RAP, vilka tumörer finns det mycket på. Och hur påverkas de här olika tumörformerna mer specifikt? Då stimuleras de av IL-1? Och det finns även en annan cytokin som heter IL-33. Stimuleras de av dem? Båda de här två är signalerar via IL-1RAP. Och naturligtvis titta på antitumöreffekter i dessa nya indikationer sen. Så att det är en stegvis process vi arbetar oss igenom här. Och det är samma sak med toxicitetsstudier. Man genomför en studie, man utvärderar resultaten i den och sen så tar man vidare till nästa. Och tanken är att vi ska då ha en dokumentation här någon gång i början 2016 som gör att vi då kan gå till myndigheter. Jag får ofta frågan kring det här som kallas för CMC, det vill säga produktion. Vad är det egentligen som ska göras och varför tar det så lång tid och varför kostar det så mycket pengar? Så då tänkte jag har gjort den här bilden för att illustrera detta. Att det är en tvåstegsprocess. Det första är att vi ska göra, eftersom det är antikroppar så är det ganska komplexa
molekyler så att man får göra dem helt enkelt i ett levande system. Och vi kommer att använda levande celler som ska producera det här, som är genmanipulerade. Och det man typiskt använder är hamsterceller av någon anledning. De produceras väldigt bra där i. Så man tar sin DNA-snutt och så skjuter man helt enkelt in den i cellerna. Och sen får man tusentals olika kloner av celler, och då får man egentligen titta på varenda klon här och se vilken klon har då liksom DNA skjutits in bäst i, så att den producerar så mycket som möjligt utan att döda cellen. Och så väljer man den som producerar mest antikropp. Och sen går man till steg två. Det här tar ungefär 6 månader. Sen går man till steg två, som då är att utveckla en produktionsmetod. Det vill säga att hitta ett sätt där de här cellerna växer så bra som möjligt, är så lyckliga som möjligt och producerar så mycket antikropp som möjligt i någon form av reaktor. Och sen hitta ett sätt att rena det här på. Och när det här är klart sen så kan man producera det här under mycket mer kontrollerade betingelser i vad som kallas en GMP-process. Och sen har man sin produkt och kan förhoppningsvis starta kliniska prövningar. Sen kommer då vår IP här. Vad har vi för patent och patentansökningar? Ja, vi har egentligen 3 familjer. Vi har den ursprungliga som skickades in 2009, som är använt av iletrap som target för blodcancerar. Vi har en motsvarande för solida tumörer som är inskickad 2011. Och förra året så skickade vi in ansökningar på som täcker våra produkter och backup-substanser. Sen bara lite grann om bolaget snabbt. Jag sa att det grundades 2009-2010 av Tovas Fioretos och Marcus Järås. Vi listade på Nasdaq First North. Det finns både aktier och det finns optioner, som säkert en hel del av er känner till. Nuvarande ägare är största ägare är LU Bio, som då var mer finansierade från början, Lund University Bioscience. Det är grundarna och det är en stiftelse från universitetet som heter Akademihemmen. Lite drygt 50% ägs av andra. Och här är namnet på styrelsen och ledningsgruppen just nu. Jag tror inte jag hinner gå in på alla detaljer här, så att ni kan bara läsa namnet, men det är personer med olika bakgrund och lång erfarenhet inom både branschen eller vad gäller finansiering. Så för att summera lite snabbt då, så har vi sett att iletrap överuttrycks i ett flertal olika cancerformer. Det finns en korrelation, det vill säga uttrycks det väldigt mycket i en tumör så är det tyvärr en dålig prognos för det. Men det innebär också att det är en bra mål för behandling. Våra antikroppar kan stimulera avdödning av celler som uttrycker iletrap. Vi har sett det då både i provrör, det som är blandar med celler. Vi har sett det i djurförsök. Och vi har 2 helt olika mekanismer för att avdöda, det vill säga att vi blockerar signaleringen via ilet och vi kan stimulera immunförsvaret. Och vi har patentansökningar som är väldigt färska. Så att då titta lite mer framåt här, så är vi väldigt, väldigt motiverade att köra det här framåt nu. Vi har lovande data. Vi har ett team som är med här och som har stor erfarenhet. Vi har lyckats med det första finansieringsmålet. Och vår plan är nu att generera kliniska data i fas 1/2-studien. Och när vi har gjort det så ska vi söka någon form av partnerskap. Skulle det klart komma något bolag och knacka på dörren under den här tiden och säga att vi betalar väldigt, väldigt bra, så lovar jag att vi ska vara väldigt öppna för det och lyssna på dem och naturligtvis gå in i ett sånt avtal om vi bedömer det vara bra för Cantargia. Och i och med det så är jag färdig. Tackar. Ha, har vi några avslutande frågor till Göran här? Ja, ett ögonblick så kommer det en mikrofon.
Ja, hej. Jag tänkte fråga dig, IL-1 är en ganska viktig regulator av immunsystemet generellt. Den här IL-1-RAP, uttrycks den på någon annan typ av celler eller så, känner du till det? Det jag frågar, det jag vill veta är alltså, spelar det någon roll i de här patienterna om de skulle behandlas immunkänsliga eller få ett känsliga för infektioner? Eller några andra typer av celler som möjligtvis skulle kunna ta skada? Ja, så jag börjar med att repetera frågan. Frågan är om den här, eftersom interleukin 1 är en väldigt central del av vårt inflammatoriska system. Och det immunologiska systemet. Ja, precis. Och det immunologiska systemet. Så borde det vara så att IL-1-RAP då, som den signalerar via, också uttrycks på våra normala celler. Och det gör det vid inflammation. Men eftersom vi normalt inte har någon inflammation så har tvärtom kroppen, som vi har funnit nu, reglerat ner det här så mycket som möjligt just för att inte skapa den situationen att vi får en okontrollerad inflammation. Så svaret är att det finns väldigt lite IL-1-RAP på normala celler. Det finns patienterna infektionskänsliga, tror du? Alltså det är ju någonting som vi måste undersöka här, om det blir så att det blir en ökad infektionsrisk när vi så att säga blockerar den här vägen. Det vet vi inte. Men man kan ju vända på argumentet och säga att cellgifter är ju enormt immun, alltså de slår ju sönder vårt immunförsvar. Och det går ju att leva på cellgifter bra ändå. Så att det är någonting som det är en väldigt, väldigt viktig detalj att studera. Men det är någonting som vi tror kommer vara hanterbart. Okej, tack för det. Har vi någon ytterligare fråga? Nej. Ja, ett ögonblick. Kommer det här. Hej. Det finns ju väldigt många olika cancerformer som det här skulle kunna funka väl på. Kan man tänka sig att ni gör en exit på en del och går vidare med något annat själv? Till exempel solid kontra flytande? Ja, det finns ju sådana affärsmodeller, så absolut kan man tänka sig det. Och det finns ju faktiskt en aspekt till, om man tar det här ännu bredare, så är det ju så att, precis som vi var inne på här, det här är ju faktiskt någonting som skulle kunna blockera inflammation och immunförsvaret. Och att även om Cantarga fokuserar på tumörer just nu, så finns det ju ingenting som hindrar att vi säljer av hela cancerblocket och jobbar vidare med kanske någonting mot autoimmunitet eller inflammatoriska sjukdomar själva. Så att här finns ju väldigt mycket olika så här varianter. Men visst, självklart kan man tänka sig att man lyfter ut ett block och låter en partner utveckla den vidare. Och sen så utvecklar vi vidare någonting annat som vi tror på. Sen kan det ju finnas klausuler som gör att man kan köpa in resultat och så vidare. Så att tack för det svaret. Det tycks finnas många olika möjligheter framåt. Har vi någon ytterligare fråga? Ja, ett ögonblick. Varsågod. Ja, hej. Jag tänkte bara höra lite grann om er finansiering. Ni har ju precis gjort en nyemission, som du sa. Men i den fanns också två teckningsoptioner, så det kommer ytterligare så att säga, finansiering genom dem. Hur ser era planer ut framöver? När behöver ni pengar igen, tror ni? Ja, det är väl så här att vi har ju tagit is nu, så att vi tog in 44 miljoner nu och 55 miljoner i teckningsoptionerna. Så att de här pengarna ska tas fram genom 2017 är ju målsättningen. Så att, och generera de resultat där vi ska söka en partner. Så att jag ska väl inte stå och lova att det blir aldrig några nya pengar, för att det kan ju vara, det kan ju så att säga begränsa oss strategiskt. Men plan A just nu är ju att de här pengarna ska räcka till de målsättningar vi har satt upp här. Okej, tack Göran. Någon mer som vill passa på att ställa en avslutande fråga? Jaha, Peter, du är på hugget. Ja. Det här med autoimmuna sjukdomar, kan du utvidga, prata mer om det, eller hur förhåller det sig? Ja, men så här är det ju, att inflammation är en väldigt viktig del av autoimmuna sjukdomar, och det är bara att ta det här reumatoidartrit som var uppe här lite tidigare idag, att det är en inflammatorisk autoimmun sjukdom. Och där vet vi ju att IL-1-systemen är absolut
inblandade. Och det finns ju, jag tror siffran var att det fanns hundratals autoimmuna sjukdomar. Så att det gäller ju naturligtvis att se vilken, var finns det ett medicinskt behov, var verkar IL-1 vara en väldigt bra målmolekyl att attackera och sätta igång och göra det. Men som sagt, vi har inga data inom det här än. Okej. Tack för det svaret, Göran. Ett stort tack för att du kom hit och berättade om var ni befinner er och vart ni ska. Tack så mycket. Tack. Ja, då går dagen mot sitt slut. Det har, tycker vi i varje fall som har varit med och arrangerat och företrädare för Sedermera, tycker att det har varit en lyckad dag utifrån många olika aspekter. Det har varit ett gott engagemang från er, från publiken och åhörare. Hoppas också att ni som har lyssnat via webben har haft en trevlig dag och fått ta del av detta och också fått svar på de frågor som har ställts här. Vi tycker också att det har varit spännande presentationer som har getts. Och det är som jag sa ett tillfälle att verkligen stifta bekantskap med bolag på det här viset. För det är inte ofta som man har 13 företrädare under en dag som man kan verkligen lära känna bättre. Vi kommer tillbaka exakt när och exakt om det blir under exakt samma former, det ska jag låta vara osagt. Men Sedermera Fondkommission kommer tillbaka hit här för olika företagspresentationer. Kanske inte så mycket innan sommar, men definitivt under hösten här. Så att på ett eller annat sätt kommer ni att bli inbjudna att ta del av de erbjudanden som då är aktuella. Vi har ett par vinnare som jag också skulle vilja presentera. Vi har haft tävling på webben och via Facebook. Och vi hade en tävling som man kunde delta i att läsa ett korsord. Och det kunde man göra via webben. Och där har vi en vinnare. Och rätt svar är Sedermera-dagen GBG. Och det är en kille som heter Magnus Hoffman som har vunnit. Jag ber att få gratulera Magnus om du följer med och tittar via webben. Han har också haft en motivering som lyder: det bästa med Sedermera dagen. Heta och innovativa bolag samlade på en och samma scen. Detta är bättre än julafton. Det tycker vi verkligen är bra. Sen har vi också haft en annan tävling på webben som man har kunnat delta med. Och där har vi en vinnare som heter Ola Pil. Och om jag är rätt underrättad så hör han hemma i Borlänge eller Borlänge-trakten i varje fall. Stort grattis Ola om du följer oss på webben. Både till Magnus Hoffman och Ola Pil så kommer vi att se till så att varsin iPad kommer de till godo. Sista iPaden att dela ut här idag innan vi tackar. Och innan vi går in och avnjuter lite förfriskningar, minglar, avslutar dagen på ett trevligt sätt tillsammans, så har vi en vinnare. Och det är George Purkovic. Är han här? Titta! Tack så mycket och grattis. Varsågod. Ja, då var vi klara. Än en gång, ett stort tack för ert deltagande. Låt oss njuta lite god mat och dryck tillsammans där ute och mingla.